kan du förstå att fixarna är pyttesmå figurer. I stark förstoring ser man knappt ändå dessa filurer. De är så små, oändligt små, det går knappt att förstå. Men ser du fixare jag så, håll tyst om saken då. Men ser du fixare jag så, håll tyst om saken då. Men ser du fixare jag så, håll tyst om saken då.